Ett tal är fem större än ett annat tal. Om det större talet divideras med 3 och det mindre med 2 så blir resultatet detsamma. Så vi tänker att vi har ett tal här nu då, som vi inte vet än. Och vi har ett annat tal som är 5 större. Och sen om vi skulle dividera den här med 3, vi skulle få exakt resultat om vi dividerar det här med 2. Större, naturligtvis är x där med 5. 5 större, ja. Och vi skulle addera, okej. Så, MGN, som vi har pratat om många gånger, mellan 2 och 3, det är ju 6. Så kan vi multiplicera alla med 6. Så vi har 6x genom 2. Sen vi har, är lika med 6 multiplicerar med x och därmed 5. De hör ihop så det finns parentes där, dividerar med 3. Så om vi dividerar dem, 6 och 2, det är ju 3x. Sen dividerar vi 6 och 3, det är ju 2. X och därmed 5. Och sen multiplicerar vi in. Så har vi 3x är lika med 2x och därmed 10. Så drar jag båda led med 2x. Så får vi x är lika med 10. Så talet är 10. Och den större talet är 15. 5 större. Om vi dividerar det här med 3 och vi dividerar det här med 2. Så får vi 5 är lika med 5. Så den här x är lika med 10 är rätt.